Det här är min insekt, nässelfjärilen. Nässelfjärilen är den vanligaste fjärilen i Sverige och den lever bara några veckor innan den dör. Som larv så lever den på att äta nektar och bränna sig blad. Och sen så förvandlar den sig till en puppa när den är redo. Efter 2 veckor i puppan så kläcks puppan och utkommer en vacker nässelfjäril. Fjärilen dricker dagg från gräset efter det har regnat och den äter bland annat nektar och gillar väldigt mycket apelsiner. De övernattar i ihåliga träd eller på vindar och om de överlever till vintern så övervintrar de i en puppa. Efter 2 veckor att fjärilens larver har kläckts så dör både honan och hanen. Nässelfjärilens latinska namn är Lepidoptera. Den lever i underklassen bevingade insekter. Nässelfjärilen heter så för att den kan lägga sina ägg på brännässlor och både fjärilen och larven är immuna mot brännässlor. Ju fler brännässlor du har i din trädgård, ju fler nässelfjärilar får du i din trädgård. Honan och hanen ser annorlunda ut och de har så tunna fjäril på sina vingar att om man rör på dem så kan vingarna förstöras. Hoppas ni har lärt er något. Tack för att ni har tittat!